Välkommen till avsnitt 12 och kul att ni vill komma och kolla på när jag renoverar den här Hondan. Fullt upp med den. Massor att göra, massor jag har gjort. Och ni vet vilket lik det var när jag började med den, ni som har fullt från del 1. Och i det här avsnittet så vad jag bygga instrumentpanelen. Ja, den kommer inte bli klar. Jag har monterat tändsystemet som jag fått, även nya delar. Så jag gjorde en liten unboxing-video i den. Och vad mer? Ja, vi får se. Vi får se när ni kollar. Och det är många som har bett om en garage tour för att se vad jag har för typ av hojar. Och det är ju en del jag har, så det här är en stor hobby jag har. Både mopeder, motorcyklar. Det här till exempel en Honda NSR 125R. Den är inte original, alltså den är original men ostrypt. Den har typ 11 häst original, nu kanske ligger på 23-24, man gör typ 150 på mätan när jag ligger ner. En kul hoj, tvåtakt. Fick en lite preview på det, jag ska göra en garage tour, men det blir förmodligen sen till våren. För som ser, jag är lite slarvig, stökigt och skit. Jag vill visa ett snyggt, clean städat garage. Plus att allting är nu igen täckt, när jag håller på och slipar och svarvar och svetsar, det blir massa stänk och sånt. Så det får min garage tour där sen. Jag kan visa lite mer här, lite snabbt. Yamaha TZR 125. Pågående projekt. Jag ska hålla på med, just nu är det tändsystemet som saknas. Jag ska köpa ett Ignitec. Och här har en Yamaha M209 SP. 114 hästar i den ungefär. Går som FAN. En motorcykel. Det här är en av mina favoriter. Ni får med CSN i vår. Yamaha RD350 YPVS 84. Tvåcylindrig tvåtakt. Den går inte som fan, men han låter för jävla härligt. Tvåtakt ni vet. Det är det bästa som finns. Tyvärr är ju M209 en fyrtakt, men det är mest åka till jobbet, oj. Så nu börjar vi med Hondan. Så fortsätt kolla, så kör vi. Du har hoppi, sen systemet kommit. Så tanken var att jag ska installera den här nu. Jag har aldrig gjort det på en Honda förut, men det borde inte vara några konstigheter. Ska vi se. Så där lär det bli. Eller ska det vara så där. Klart att få strul direkt. Det jag byggt på här med JB Weld, han tar i. De har inte räknat med att man ska bygga på här. Så jag får modifiera den här, det första jag gör. Vad kul. Så blir det när man bygger massa egna saker. Det passar inte. Jag får fräsa av den. Så, ja, får göra det. Sen montera. Då har jag ur den nu. Så jävla otur att det inte ska passa. Här köper man tändsystem för att ska passa bolt-on. Och så passar det inte bolt-on. Lite små frustrerande. Men det roliga är att original tändsystemet, det passar ju. Eftersom jag monterade tidigare. För guiden. Men nu har jag tagit bort det. Ja. Men nu passar den. Så nu kan jag skruva dit den. Egentligen ska jag gjort från första början. Till tändplattan nu då. Se, kabeln vill vi ska komma ut där borta. Ska
Ska se vilka skruvhål som blir bäst. En, två, tre. Jag vill kunna ha lite justermån också. Det blir nog bästa läget. En riktig skruva för att fästa tändplattan då. Det ser så ut. Kommer säkert den här skruvarna vara för långa för att fästa där uppe. Den där då. Den skruvjäveln vägen. Där. Jag sätter inte Loctite på dem än, för det gör jag senare när jag hittat en definitiv tändpunkt. Nu vill jag kunna ha lite justermån. Precis, kan jag justera den här lite fram och tillbaks. Justera tändpunkten. Och jag sätter ju grundinställningen 2 mm. Ska vi se, den roterar så. Så då blir det där jag vill ha, så jag kan öka tändpunkten. Så tar vi lite i mitten. Där. Nu står kolven 2 mm före TDC. Så har vi markering här och markering där som går mot varandra. Så där, och nu är frågan, vart la jag svängljus? Mötten och det. Kanske här borta. Slarver. Där svängningsmötten. Vart la jag brickan? Sådär. Den går perfekt mot parkeringen. Markeringen. Så borde den gå runt lätt här nu. Oj! Ah! Vakuumkranen börjar suga. Det börjar droppa här. Det funkar ju vakuumet. Jag får nog dra bort den där. Ah! Helvete. Det går runt fint. Det blir nog räsigt det här. Och en SP installera tändspole, CD här uppe. Så ger mig på elsystemet. Och ser om jag fixar koppling och bromshandtag där uppe sen. Det har inte gjort än. Men kör vi till nästa. Du har fått ytterligare ett paket där från Toastroke och förhoppningsvis så är det varmmätare, hastighetsmätare, lite kablar och sånt här i. Så jag tänkte öppna upp det så ni får se vad som finns.
Blinkers. Vart man ska ha blinkers på en Honda. Se vad det här. Se vad det är för något. Tutan. Tachometer, varmmätaren. Då har vi hastighetsmätaren. Ja, man såg i botten. Vad är det för något? De här ska jag använda. Ska sitta på varsin sida. Batteri. Den var väl paketerad. Eller snökniv. Batteriet. 5 ampere. Broms- och kopplingsomtag. Med bromsljuskontakt över på båda. Jag ska bara använda högersidan. Kablage. Kan jag koppla elen. Blinkersrelä. Tändstift. 90 graders gasvajrör. Sen säkerhetshållare. Och sen faktiskt en till tröja. Men den är inte till mig. Den är till dig, Carl. Julklapp. Så att du väntar till julen tills du får den här. Så från mig till dig. Från Rexy till dig. Då har vi fakturan. Och så var det inget mer. Så att, vad ska jag nu? Jag kan börja instrumentpanelen, så jag får ställa mig i svarven. Som ni såg så provade jag med en av mätarna här i. Och det här är min tanke att det ska vara. Så
se, nej. Det blir andra hållet. Man skulle kunna tro att de här mätarna är identiska. Men det är de inte. Den ena är 1 millimeter större i diametern. Så. Sitter de varsin. Sen har jag en som ska sitta där gamla originalmätaren var. Tanken är då att jag sågar hål. Och så monterar en på varsin sida. Vi får se om det blir lite tajt eller sånt där. Sen blir det tändningslås i mitten, indikatorlampor. Vi får se om det blir snyggt och funktionellt. Men jag tyckte att det blev snyggt i alla fall. Det känns som lite grövre. Så vi får se om jag behåller i aluminium eller om jag lackerar allting svart. Så att det ser original ut. Men det kanske är lite flashigt när det är aluminium också. Men vi får se vad jag bestämmer mig för. Men nu ska jag mäta ut vart jag vill ha dem där. Såga hål. Och sen får vi se hur höjden blir. Nu är de rätt så höga. Jag kanske får svarva till så att de går in lite lägre. Vi får se vad som passar och vad som finns plats i på hojen. Nu ser det ut så här och det är fortfarande byggstadiet. Det är inte slutgiltiga resultat. Tanken är att det ska likna originalet med att det sticker upp så här. Men jag måste göra två som jag har två olika mätare. Sen tänkte jag tändningslåset här i mitten. Sen blir det blinkersindikator, blinkersindikator. Sen blir det väl kanske helljus, neutral. Och kanske bränsle här nere. Vi får se vad jag gör. Och de lamporna har jag inte köpt än. Så jag måste hitta någonting som passar bra, är snyggt och lyser bra. Så det är, jag får surfa nätet lite. Se om jag hittar någonting som jag gillar och kan använda. Så måste jag få fast de här i. Nu är de bara i skjutna. Och sen som sagt, frågan är. Kanske lacka den svart. Och de silvriga, alltså aluminium. Eller man ska lackera allting svart. Ni får gärna skriva kommentarer på vad ni kanske tycker är bra. Men så här långt har kommit nu. Så nu ska jag försöka svara till en hylsa som passar till tennislåset. Då var tennislåset på plats. Och det blev väldigt bra faktiskt. Jag var tvungen att ta en lite längre ner. Tanken var att jag skulle gjort ett hål här i mitten. Och monterat den där i. Men
Det fick inte plats här emellan. Så att han fick vara lite utanför kanten här. Och det vart ju väldigt överarbetat. Men det vart bra i alla fall. Det sitter fast. Det funkar. Och indikatorlampor har jag faktiskt hittat. Så det är beställt. Så det kommer... ja, vad väl är leveransdatumet? Mellan 19 december och 7 januari. Det är från eBay, så Kina. Så jag kommer inte kunna göra så mycket mer med instrumentbrädan just nu. Så nu får jag ge mig på nästa projekt. Då är koppling och bromsantagen monterade. Och funktionella. Här blir bromsen. Jag vet inte hur spänna ska vara. Jag är mer van med skivbromsar nu. Så den här kanske är för spänd så bromsen ligger emot. Men jag får justera sen när den väl börjar rulla av sig själv. Och härnäst, vad ska jag göra? Jag kan montera blinkers. Jag tänkte montera här uppe någonstans blinkers som de sitter original. Och bak sitter ju blinkers på bögläppen här. Jag saknar ju den. Så vi får se hur jag kan göra för att montera. Så man ser att vi bygger en batterihållare här. Så vi får se vad jag gör först. Osäker på exakt hur det ska vara och se ut. Men vi får se hur det blir. Men nu börjar jag på något av det där. We'll be right back.
efter lite finulande så kom jag på vad jag tycker är rätt så okej. Istället för blinkers. Det är såna små mini blinkers. Vill inte ha stora, feta, fula som det original. Och det blev lite ett fäste som fästes i handtaget. Och blinkers var så där. Jag tror att det kommer synas rätt så bra framifrån. Eller annars får kanske få vinkla upp den. Eller sätta lite brickor så att den kommer lite längre ner. Men det kommer ju lysa så pass starkt så att det blir ändå ett orange ljus som är här. Och den är inte i vägen när man kör. Så det kan funka. Även en på andra sidan där man sitter. Fästan är bara i aluminium. Så de ska snygga till. Runda av dem. Sen lackera dem svarta. Så det inte skriker lika mycket. Och nu måste jag även fixa nå fästen tillbaka. Då har vi den. Och jag vet inte riktigt vart jag ska sätta. Jag funderar på att använda de här fästena. Och göra någon vinkeljärn. Så jag kan sätta den typ där någonstans, eller? Kanske blir bra och snyggt. Får vi se. Och sen en annan grej jag har inte visat er. Här bak. Baklampan. Väldigt liten och smidig. Den syns ju inte ens. Men den lyser jävligt starkt. När den väl lyser. Så det kommer synas bak. Det är med bromsljus också. Och han har jag limmat fast på den här flärpen. Där, vad blir det? Oljetanken sitter. Så det är väldigt, vad heter det? Neutralt. För han syns ju inte alls att han sitter där. Så jag tycker en så här clean look. Och som ni ser, han syns från väldigt långt håll bak. Och en annan grej jag inte visat er än. Han sitter i original tändspolen till Honda. Och HPI-tändspolen passade också där faktiskt. Valt om. Sen har jag gjort en extra jordkabel som fästes i ramen. Och CD-in satte även på originalplaceringen. Där Hondas original CD sitter. Och hålet här tror jag är för blinkersrelät. Jag är lite osäker. Så vi får se om man kan montera Koso blinkersrelät jag köpte där. Annars får vi se om jag hittar en bra ställe för den. Då har jag byggt fästena till blinkers här. Och ungefär så här blev det. Jag tror det tyckte det blev helt okej. De ska såklart lackera svart. Men nu bara för att det ska, man ska se hur det ser ut. Jag tyckte det blev helt okej i alla fall. Så jag kan kolla en liten bit ifrån. Då syns de knappt. Men de lyser väldigt, väldigt bra och starkt. Och sen som ni ser här. Har jag monterat lite extra grejer. En sån här verktygslåda. Det är original. Och moppen ska ju se fabriksny ut. Så därför vill jag ha delar som satt original. Sen har vi den här. Det är ingen pakethåller. Vad ska man kalla det? Bärhandtag. Lyfthandtag. Och jag kommer använda den här. Moppen är gjord för mopperallyn. Dels, ja. Jag ska komma först. Därför är den så trimmad. Men mopperallyn. Så jag kommer behöva lite verktyg. Och byta tändstift och. Som tar små kraft som man kan behöva längs vägen. Och jag nämnde tidigare om blinkersrelät. Det vart, fick plats perfekt. Så nu sitter blinkersrelät där. Och så här ser den ut nu ungefär. Tankarna sa den inte på det där. Men det börjar se ut som en komplett moppe. Och det var för del 12 det. Så det var grymt att ni ville kolla. Och till avsnitt 13 sen så börjar förhoppningsvis koppla ihop elsystemet. Det kommer bli nog hela avsnittet bara av elsystemet. För det är så pass stort och avancerat. Så att det blir inte så mycket mer med det. Sen... jag lovar inte att jag får igång den till nästa avsnitt. Men till avsnitt 14 får jag förmodligen igång den. För då är all el klar.
Och då har jag dödare lampor i alla fall i rullan. Och sen måste jag även komma på något sätt att koppla till framhjulet, hastighetsmätarsensorn. Den är ju gjord för moppar som har bromsskiva. Och då har man ju naturliga fästen för magneterna. Den här har inga alls. Så vi får se om jag måste bygga någon fästen eller hur jag kan komma på det. Men vi får se när vi kommer till det. Så ja, ni som inte prenumererar, jag bör göra det. Och glöm inte att trycka på aviseringarna så att ni får en avisering när jag har lagt upp en video så ni inte missar. Och stöd med mig på Patreon. Det är en som har gjort det. Får tacka så mycket för vem du nu var. Jag kommer inte ihåg namnet just nu. Så ja, vi syns sen till nästa avsnitt. Tack för att ni kollade.